Ja, vad innebär det här för Landskrona och vad innebär det för våran hälsa och för våra miljö? Det är väl förenat med risker det här? Det här är en fantastisk satsning för Landskrona. Det innebär i runda tal 300 nya välkomna jobb i Landskrona i en framtidsbransch. Miljön och klimatet blir allt viktigare och att vi har produktion som tar sikte på detta är bra och det är framtid. Det är naturligt att varje form av mänsklig aktivitet, varje form av produktion innebär risker och utmaningar för miljön och för, kanske för vår hälsa. Jag är övertygad för min del om att bolaget och myndigheter tillsammans kan vidta sådana åtgärder så att påverkan blir så liten och hanterbar som möjligt. Samtidigt är det ju så att det bolaget ska göra, nämligen producera infrastruktur för vindkraft, produkter för vindkraft, är ju i grund och botten någonting som är oerhört miljövänligt och framtidsinriktat. Och det ska vi välkomna till oss i Landskrona.